Tja, Rami Hanna här. I den här programserien The Blowout Chair by Tresemme kommer ni få hänga med mig när jag träffar några kända profiler. Jag kommer grilla dem med frågor och de ska få en blowout av Mary Hitti, lead stylist på Tresemme. I dagens avsnitt träffar jag Linda Hallberg. Tjena. Tja! Hur är läget? Det är bra, hur mår du? Mår bra, ska vi dra? Jag är inte riktigt klar, men kom in på en kaffe så drar vi sen. Perfekt. Kul att vi ska få hänga idag. Det ska bli jättemysigt. Men du, vi har ju bett massa av dina läsare ställa frågor på både Instagram och blogg. Mm. Är du lite nervös? Ja, men jag är ju typ där. Får jag beställa en liten personlig fråga? Ja. Tröttnar du aldrig på att blogga? Du har typ bloggat i 75 000 år. Tycker jag är så gammal. Nej. Ja, men alltså ibland gör jag det. För man får ju svackor. Men det brukar komma igång igen efter ett tag. Linda, både jag och du vet att den här branschen kan vara lite konstig ibland. Vilket är det konstigaste erbjudandet du har fått? Jag fick faktiskt ett erbjudande om att recensera vuxenleksaker. Jag tror inte de hade läst min blogg riktigt. Smink, vuxenleksaker, matchar inte riktigt. Vill du någon gång gifta dig? Ja. Snart? Nej, men så länge jag är ung och snygg. Helst. Vad är det värsta med ditt hår? Att det är så platt. Det går liksom inte att få volym i det och det är hur tråkigt som helst. Linda, vilken piercing gjorde mest ont? Pass. Okej, för den här gången. LA eller Stockholm? LA. Oj, du var så idag. Hej Linda. Hallå. Välkommen. Hur är läget? Bra. Ja. Marie, Linda har ju rosa hår som vi ser. Hur ska hon på bästa sätt ta hand om det? Linda färgar håret ofta. Så jag tycker hon ska använda bra shampoo och balsam. Och håll dig borta från värmeverktyg så mycket du kan. Och Linda, hur mycket tid ägnar du åt ditt hår varje dag? Typ allt från 5 minuter till en kvart. Väldigt lite, faktiskt. Och finns det någon frisyr eller hårfärg du vill prova men inte vågar? Jag skulle vilja snagga mig någon gång. Hur tror du det passar till det? Tack. Men jag vågar inte. Nej. Mara, vad händer nu? Kom, ska jag visa dig vilka shampoo balsam du ska använda. Okej, Mara. Vad kommer du använda på Linda nu? Idag kommer jag använda Color Vibrance shampoo och balsam. Innehåller solrosolja. Funkar jättebra för Lindas färgat hår. Och Linda, om du var en Disney-prinsessa, vem skulle du vara? Typ räknas Nala i Lejonkungen. Vilka är de vanligaste misstagen folk gör med sitt hår? De vanliga misstagen folk gör faktiskt är att de använder fel produkter. Som inte anpassar sig efter deras kvalitet och style. Ja. Pest eller kolera? Bo med 900 kor eller var en ko? Var en ko. Var en ko, jag ska också vara en ko. Och vilket är det vanligaste make-up-misstaget folk gör? Inte tvätta bort sminket på kvällen. Om du hade en superkraft, vilken skulle det vara? Flyga. Jag skulle vilja flyga. Flyga? Ja. Jag skulle vara osynlig. Oj, det kunde man ju också välja på. Nej, jag vill fortfarande flyga. Skulle jag vara båda? Skulle jag båda? Flyga och vara osynlig bra. Linda, vad är ditt bästa hårtips? Inte tvätta håret för ofta, tror jag. Mm, bra. Om du bara får ha en färg på läpparna resten av ditt liv, vilken skulle det vara? Röd. Vad gör du nu, Mare? Nu ska jag använda balsam som inte tynger ner och håller färgen i 40 tvättar. Linda, finns det något du stör dig på? Till exempel när folk smaskar eller något? Jag tänkte precis säga det. När folk smaskar. Äter ljudligt. Typ bananer är det värsta som finns när folk äter. Mare, vad är ditt bästa tips till Linda som har typiskt skandinaviskt hår? Till Linda som gillar volym och lite matta känslan skulle jag köra på sea salt-sprayen. Avsluta när det är torrt med en krusstång i botten för extra volym. Enkelt. Ja. Linda, vilken kändis har den snyggaste hårfrisyren just nu? Jag? Pff. Nej, bra svar. Den snyggaste hårfärgen i alla fall. Den snyggaste hårfärgen i alla fall. Ska vi börja föna? Yes. Ja, kör vi. Så, då var vi klara med blåöten. Blev det skitsnyggt. Om du fick göra precis vad du ville med Lindas hår, vad skulle du göra? Jag skulle klippa henne lite kortare. Köra en bangs på henne. Lugg. Hellugg eller liksom? Ja, ah, lite flikig lugg, självklart. Det är jätteinne just nu. Mm-hmm. Skulle du våga, Linda? Jag vet inte om jag skulle vilja klippa lugg.
Jag hade tröttnat väldigt snabbt på loop, tror jag. Men klippa det kortare skulle jag nog kunna tänka mig att göra. Nästa gång. Nästa gång, ja. Då var jag klar med mitt uppdrag. Jag drar. Tack så mycket. Linda, innan du går så har jag lite mer frågor till dig. Igår kväll satt jag upp och kollade igenom hela ditt arkiv. Och tog fram alla dina looks här. Ah! Och jag undrar bara lite så här. Vilken är din bästa och värsta look? Oj. Typ antingen den där eller den där. Vilken är den värsta? Det måste typ vara den där. Jag håller helt med. Den där är fruktansvärd. Vad tänker du på just nu? Mat. Samma här. Så vi går och käkar. Vi går och käkar. I nästa avsnitt träffar jag Lisa Olsson. Äntligen.